Arbetsliv Välkomna till Tema hälsa Lektion 11 Sömn Syftet När du är klar med den här lektionen ska du ha pratat om dina sömnvanor Du ska också veta hur du kan få hjälp att sova bättre De flesta människor har svårt att sova ibland men det är viktigt att sova för att må bra Det finns många tips på vad man kan göra om man inte sover bra Det händer många bra saker i kroppen och hjärnan när du sover Du behöver sova för att må bra Kunna tänka klart och lära dig nya saker De flesta behöver sova ungefär åtta eller nio timmar om dygnet Ibland kan du behöva sova mer än vanligt här är fler exempel på varför det är bra att sova Du blir gladare, piggare, starkare och orkar mer Du får lättare att komma ihåg och lära dig saker Du får lättare att koncentrera dig Du klarar stress bättre Du får mindre risk att bli nedstämd eller få ångest Du får ett bättre skydd mot sjukdomar för mer information Du kan skriva i Google sökfältet Klicka på kroppen Klicka på sömn Frågor för reflektion Sover du bra på nätterna? Hur många timmar sover du per natt? Vad kan det bero på att du sover dåligt? Vad kan du göra för att sova bättre? Vad gör du när du inte kan sova? Du kan göra saker själv för att sova bättre. Det finns mycket du kan pröva för att sova bättre. Här är några tips. Rör på dig. Det minskar stress och gör att du sover bättre. Men träna inte hårt senare än tre timmar innan du lägger dig. Gå upp och gå och lägg dig ungefär samma tider varje dag. Gå upp även om du inte har sovit bra. Var utomhus en stund varje dag när det är ljus ute Det är särskilt viktigt på vintern Dagsljus är bra för sömnen Undvik trycker som kan göra dig pigg eller störa sömnen till exempel kola, energidrycker Kaffe te och alkohol Det är särskilt viktigt timmarna innan du ska sova Det hjälper att slappna av det blir lättare att somna om du känner dig lugn och avslappnad Försök att ta det lugnt minst en timme innan du går och lägger dig Här är några saker du kan testa för att slappna av Lyssna på musik som du känner dig lugn av Ta ett varmt bad eller dusch eller en lugn promenad Försök tänka på hur du andas och inget annat Känn hur du fyller lungorna med luft och känn när luften släpps ut igen Andas långsamt Fokusera på en kroppsdel i taget Spänn kroppsdelen i några sekunder och slappna sen av i den Du kan börja med tårna och fortsätta med foten på den sidan sen benet och så vidare tills du har gått igenom hela kroppen Viktiga ord En sömn, ett tips, sover Beror på Utvärdera träffen. Ni kan under de sista 15 minuterna utvärdera och uttrycka era tankar om den här träffen Ni kan till exempel svara på följande frågor Fick du veta något nytt idag som du inte visste innan? Vad tyckte du var bra idag? Vad vill du veta mer om kopplat till arbetsliv? Tack för att ni har tittat på den här videon vi ses i nästa video.